otro. Tre, två, ett, tänd. Mitt och du ställer upp.
3.
Victor, du går direkt till landningsbas på grund av bränslebrist. Ja, Robert, David. Vi är mitt i anfallet här just nu. Ja, vi går direkt till vår bas. Vi har individuella baser nu, så att vi går direkt.
Och röp 2-3, upp en liten mellanrum.
Sultan Viktor Blå, Anapa Trafik, information, det råder dag. Kavokej, vindstilla, Q4 1008 och banan fri. Ja, det är uppfattat, Viktor 42 år i gruppen med 4 avsälanda, bana 04 och fullt varv. Viktor 42. Tre landningsklara. Fyra landningsklara. Och Anapa-tornet, Viktor 42, finalbana 0.
3 lämnat. Det gick ju bra det där. Hur gick anfallet andra varvet? Ja, men jag tyckte det gick rätt så bra. Jag uppfattade att du kom ut fortfarande lite där, att du svängde inte in lika skarpt som jag gjorde mot målet. Nej, jag kom lite fel faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men annars så tyckte jag själva anflygningen och uttagningen, upptagningen var jävligt bra. Ja. Perfekt. Och sen när man vet som sagt att vi skulle ut vänster, känner jag, men då hittar man varann ganska snabbt nu. Japp. Det tyckte jag funkar jävligt bra. Ja, men sånt där tycker jag är kul. Det är likadant alltså... det är precis samma tendens i varvet tycker jag nu, som det är i samlingen efter anfall. Lite grann. Man hittar varandra väldigt lätt i varvet nu. Ja, men det är det som jag tycker var extra kul idag. Det var att... allt det här som vi har tränat på sitter fast ganska bra. Då blir det kul flygning också.